tänkte prata om Scrumban, en blandning av Scrum och Kanban, men tyvärr så var både knäckluka och snöfall på eget förr. Så då tänkte jag använda tiden här att prata om trafikledning, en lean-styrmodell. Då ska jag inte sända på klockan även på mig själv. Som jag sa i den pausen, det var ju ett antal år sedan jag själv höll på att koda, så att när jag jobbar ute så är det mest kring den här typen av problemställningar. Till exempel svårigheten att få en utvecklingsverksamhet att gå i takt. Alla dessa uttalanden från organisationer. Det brukar ta så lång tid med våra projekt, vi måste nu starta nu. Det är bråttom. Detta också har högst prioritet. Och sen klassiskt sån länge där beställningssidan eller business-sidan tycker att de där på leverantörssidan alltid tar så lång tid på sig. Och där leverantörssidan eller IT-sidan alltid undrar varför de där beställarna ska ha allt på en gång. Och varför är allt viktigast nu igen? Och det här har vi nog känt igen många av oss, skulle jag tro, i olika varianter. Och varför blir det då så här? Och jag har någon slags tes att det beror på ett antal saker. I huvudsak, det är upp till höger där från er sida sett. Den dåliga synligheten eller den dåliga transparensen i framförallt i leverantörens kapacitet. De har väldigt svårt ofta att kommunicera med hur många projekt eller hur mycket man kan göra. Vilket då kan beställa sig att inte riktigt veta hur mycket kan vi få ut här. Är det 10 projekt per år eller är det 15 eller 20? Och i den osäkerheten så trycker man på med allt man har på sin lista. Någonting ska väl ändå komma ut, tycker man då som beställare. Och kunde man då bara synliggöra sin leveranskapacitet och säga att vi kan göra 10 saker, så skulle man ju också göra livet lättare för beställarsidan. För då blir deras jobb att från deras långa lista välja ut vilka 10 är det nu som ger mest värde för pengarna. Det är ingen idé att trycka in 11 eller 12 projekt och sänker ju liksom leveransförmågan för deras system. Ofta är det då just som man ser uppe till vänster att man trycker in ännu fler projekt. Och lite grann beror det på min uppfattning, den dåliga förståelsen för bland annat Lean som jag jobbar en del med. Man tycks tro att får vi bara igång ett projekt, kommer vi bara in på rulltrappan, så tar det en viss ledtid innan det där projektet blir färdigt. Så ju mer bråttom vi har, desto tidigare måste vi starta projekten och vi kan bara lasta igång nya projekt på organisationen. Mycket av processerna och rutinerna handlar om hur vi startar projekt, men det är kanske inte lika intressant och vettigt hur man får dem ut och levererade, då det faktiskt går att leverera affärsvärde. Så man tycks tro att får vi bara igång det, då är liksom halva jobbet gjort. För sen så tuffar det då igenom systemet på 6 månader senare. Men det funkar inte så. Här har vi en motorväg med rätt många filer. Den enskilda kör inte så himla snabbt kan man säga här. Det går inte fort för dem. Vi har många bilar igång, vi har många projekt igång. Vi kanske bara har påfarter också, vi har inte så många avfarter. Men det är inte mycket som kommer ut och det enskilda projektet går väldigt långsamt. Och här finns faktiskt en liten formel som de som har jobbat med Kanban har stött på, så man kan luta sig mot om man vill förstå vad som faktiskt händer här. Och det säger då pågående arbete, antal pågående projekt, eller antal öppna ärenden i maintenance eller vad det nu är. Man delar dem med genomströmning, alltså hur många som blir färdiga per vecka eller per månad. Så får man då ett medelvärde på hur lång tid det enskilda ärendet tar, eller den enskilda bilfärden. Och de röda siffrorna här är från en kund som vi jobbade med. Och jag frågar dem till ett ögonblick, hur många projekt är igång just nu? Ja, det är 100 projekt öppna just nu. Okej? Hur många gör ni färdigt på ett kvartal typ? Så kollade man med sina gigantiska Excel-ar. Och i snitt så 20 projekt blir färdiga per kvartal. Och då säger den här lilla formen att 100 är med 20, det blir 5. Det betyder att det enskilda projektet har i snitt 5 kvartal. Från start till slut. Och det är för lång tid för den kunden. Så de vill få ner den här femman till 4 eller till 3. Och då kan man antingen i den här lilla formen jobba på täljaren. Det vill säga att vi minskar mängden pågående arbete.
Vi tar bort några bilar här så att den enskilde kan köra lite snabbare. Eller så jobbar vi med nämnaren. Och det brukar ofta vara att man ska hitta flaskhalsarna i systemet. Så i vår testmiljö kanske vi får igenom 20 projekt per kvartal. Om vi skulle öka då testkapaciteten så kanske vi får igenom 25 per kvartal. Och plötsligt så står det kanske 100 genom 25 och det tar projektet 4 kvartal. Och återigen, om vi nu släcker alltihopa här, så. Och skulle vi då jobba dels med flaskhalsarna och dels kanske med mängden pågående arbete, så skulle man kunna få någonting som ser ut så här. Och helt enkelt korta ner ledtiden för snittprojektet på 3 kvartal. Det går inte snabbare för att vi fyller motorvägen med bilar. Och den bilden man ska ha framför sig, det är egentligen en hyfsad tom motorväg där allting står uppkörat utanför på någon startplatta. Och när väl ett projekt får klartecken att köra så ska du kunna köra ensamt med extremt hög hastighet tills det går i mål. Det är liksom lean-tanken. Få saker igång och den enskilda kör snabbt i mål. Mycket saker igång, det genererar massa managementkraft, det blir liksom hetta i organisationen, kontinuerliga prioriteringar och allting sånt. Och det är i denna problemställning som konceptet trafikledning har kommit till. Som jag tänkte prata om lite kort. Här är en annan bild på samma tema. Låt oss säga att vi har 3 projekt. Fyrkanter, cirklar, trianglar. Projektet är inte i mål för vi har gjort de här 3 momenten. Så det är inte förrän här borta vi levererar. När de 3 delarna av fyrkanten är gjorda. Alla 3 projekten är igång samtidigt. Tänk om vi skulle göra 1 i taget istället. Vi har en beställare som säger att fyrkanterna är det viktigaste. De ska ut först på marknaden. Då ägnar vi all kraft åt det. Och vi levererar, vi får värde, vi får intäkt. Och sen börjar vi med cirklarna. Och sen så har marknaden ändrat sig. Så det vi trodde här var gröna trianglar i vår förstudie. När vi redan kommit hit här så har vi insett att de ska nu vara blåa. Det är det som säljer. Och istället då för att börja göra en change request och skrapa bort färg och måla om, så kan vi börja direkt med den blåa färgen. Late start advantages kallas det. Att starta så sent som möjligt, speciellt i en värld av marknad och saker och ting rör sig. Och ännu hellre, om man nu tror på tankarna om lean och agilt, så ska vi inte köra de stora projekten, utan vi kanske kan få värdeleverans redan i det första paketet. Så vi hela tiden har ett värde eller en intäkt. Och kan svänga och styra utifrån vad marknaden har. Då tjänar vi mest möjliga pengar under tiden. Trafikledning då, vad är det? Ja, metaforen är just trafikledning. På Sturup, kanske idag, nu är vädret hyfsat. Men där finns då affärsmässigt en tidtabell gjord som säger att vi ska köra till Stockholm 10 gånger per dag, då tjänar vi pengar. Men just denna månad det snöar så släpper inte tornet i vägplanet. Det går inte att landa på Arlanda, det är snö på banan. Eller det är för mycket flygplan i luften just nu. Så även fast vi har en plan, vi har fått ett godkännande från vår affärsmodell, så får det inte att flyga. För vår radarfunktion säger att det är liksom olämpligt. Och här finns då en styrmodell där vi har en trafikledningsfunktion som på veckobasis ser över alla pågående projekt eller alla pågående aktiviteter. Vi har egentligen 2 stycken beslut som de fattar. Det är alla de projekt som anses att vara gula. Det vill säga att man tappat status från grön, som är grön är att vi är på plan, vi kommer leverera i tid. Gul är att vi börjar tappa fart, vi har problem, får vi hjälp så kan vi bli gröna igen. Och röd är liksom att vi kommer inte kunna landa i tid. Vi måste få en ny landningsslott, ett nytt skop. Vi kan inte leverera enligt plan. Så att varje vecka så rapporterar projekten på något vis och alla de som anses vara gula, de får då något beslut av det här trafikledarteamet med hopp om att de ska bli gröna. Någon slags överstyrgrupp för hela portföljen av pågående aktiviteter. Och sedan äger de också startbeslutet. Så även om vi har en kölista, en backlog av projekt att starta, så är det inte för en trafikledare ger klartecken. Det kommer inte att flaskhals just nu. Så skickar vi upp ett flygplan eller ett startat projekt så får du bara ligga och cirkla för att få vänta på sin landningsslott.
Det är inte nu time och stopp. Vi kanske gör det nästa vecka. Och tanken är att de här ska träffas så pass ofta så det inte hinner gå åt skogen under en vecka. 2-3 projekt av 20-30 kanske hinner bli gula. Och vi korrigerar de avvikelserna så fort vi kan. 1-2 projekt kanske är redo för start. Det är inte mer än så. Vi träffas och gör det där ofta. Sen får man ha en månadsloop också. Där man kanske ser över startlistan, sin tabell. Ska vi verkligen köra 10 flighter per dag till Stockholm? Tjänar vi pengar på det? Ska vi dra ner takten nu? Nu ser det riktigt ut för SAS. Nu kanske vi ska gå upp på tycker man med Aviation och erbjuder ännu fler flighter. Så kan vi verkligen knäcka dem. Eller hur man nu tänker. Och sen så någon slags kvartalscykel då, där man tittar över kapaciteten. Ska vi bygga ut vår testmiljö så att vi får bort några flaskhalsar? För det var det som kanske gjorde att vi kunde gå från 20 till 25 projekt som levereras med. Och sedan har vi den dagliga loopen inuti teamen där man kanske gör scrum eller någonting sånt. Där de träffas från dag till dag inom teamet för att lösa sina problem. Men att man har liksom en timebox att takta styrmodell. Och där man då bygger den utifrån liksom lean-principen. Få saker igång, kraftsamla på de projekten du har så de blir färdiga. För det blir ett affärsvärde för att vi levererar. Det är inget affärsvärde att starta ett projekt. Det ska ut och igenom hela flödet att leverera. Och vilka sitter då i tornet? Jo, här behöver det då vara lite blandade roller. Någon från beställarsidan som på veckomötet kan säga okej, okay, jag inser att vi skulle faktiskt kunna byta liksom ordning på de här projekten. Det viktiga är att det får leverera före. För vi kopplar det till någon slags leverans eller det har beroende till ett annat projekt. Vi senare lägger det så kan de här få ta den gemensamma testresursen. Jag godkänner att vi flyttar det. Eller en kapacitetsägare. Eller mottagare. Eller någon från flaskhalsen. Men det viktiga, och det är då slutbudskapet här, det är att de har modet att besluta varje vecka. Och hellre fatta ett beslut som blir fel, som man sen korrigerar, än att det ska startas konsekvensanalyser och förstudier och allting sånt. Utan varje vecka fatta beslut att styra hela portföljen av projektet. Tack för mig. Din liknelse med motorvägen där är ju, jag har ju kört innan, men är det inte också så att inte nog att det är i parallellt går ner i kapacitet ju snabbare man kommer fram, men har du en fullkörkad motorväg så går det faktiskt exponentiellt ännu långsammare än om du hade bara öppnat upp lite lyckan. Så att de där sista 10% kostar mycket, mycket mer. När du är så fullkörkad, den minsta lilla störning så blir du stopp i hela motorvägen. Och inte nog med det, det är ju bilar som lämnas övergivna, projektledarna sticker. Det finns de som inte har körkort och bensinen tog slut. Så att det finns massor som kan hända i den riktningen. Men jag finns med här sen. Och nu byter jag hatt igen. Och välkomna dig.